I denna video ska jag gå igenom allt simpelt och enkelt det ni behöver veta innan ni flyttar till Spanien. Glöm inte att gilla den här videon och subscribe på min kanal, så hade jag blivit muy feliz. Spanjol. Jag har bott i Barcelona i 2 år, så jag ska förklara för er simpelt och enkelt vad ni behöver veta innan ni flyttar. Och det här är mer specificerat till Spanien, men det här funkar även i Grekland, Italien och lite överallt i Europa, för det är ju Europa liksom. Det jag helt enkelt ska gå igenom är då baserna för att flytta utomlands, och det är då boende, inkomst, alltså utelivet, hobby, whatever, och sen lite extra tips för mig som har bott i Spanien i 2 år. Och så börjar vi med de viktigaste grunderna då, och det är då boende i Barcelona. Var hittar ni någonstans att bo? För man måste ha någonstans att bo liksom. Det jag använder mig av, som många andra också gör, är att ni använder specifika hemsidor för att hitta lägenhet eller rum. Och sen mycket Facebook. Det finns jag kommer börja med Facebook, för det var där jag hittade det mesta. Och det helt enkelt ni kan göra är bara söka in stället ni vill flytta till. Om det är Barcelona, Valencia, Madrid eller Marbella, whatever. Så söker ni bara svenskar i landet, stan, för mitt fall svenskar i Barcelona. Och här är några grupper som jag använder då. Sen även finns det ju som ni kan använda internationella hemsidor eller internationella Facebookgrupper, typ som Flatmates in Barcelona, Apartments in Barcelona, och det kommer ni se här också. Det funkar jävligt bra för mig för att hitta mycket privatlägenheter som hyr ut privat då helt enkelt, och inte företag. Det är ju väldigt fördelaktigt, för då pratar du direkt med ägaren som äger lägenheten, och du slipper till 99% av gångerna betala någon extra avgift för att bara få bo där. Och sen finns det ju också då såklart hemsidor, och den hemsidan jag använde mig mycket av i Spanien hette Idealista, och det har ni här. Det var där jag hittade min lägenhet som jag bodde i mer än 1 år i, och det funkade skitbra. Det som är lite nackdelen med det är väl att det är mycket företag som lägger ut på den här sidan. Liksom agencies som tar en summa om du vill ha en lägenhet liksom. Och på de här hemsidorna kan ni leta specifikt vad ni vill ha. 3 rums i det här området och ska kosta så här mycket. Det är ju fördelaktigt, men det är oftast där de inte är svenskar, och då är det oftast kan vara lite mer komplicerade, men det är inget problem. Och sen ett annat personligt tips från mig för att hitta lägenheter är verkligen någonting inte mycket jag märkte folk gör, men jag tycker att alla borde göra, och det är värt ett försök. Det är att prata med folk. Alltså prata med vem som helst. Går du till specifik kafeteria och du känner till igen någon person som jobbar där, fråga den personen. Fråga en kollega, fråga din pappas pappa, fråga din mammas mamma. Alltså fråga vem som helst. Hej, har du en lägenhet? Jag behöver i Barcelona eller i Spanien eller whatever. Det är oftast folk söker folk liksom, och så mer kontakter du får ju bättre. Prata med folk, jag rekommenderar det verkligen mycket. Kommer vi till steg nummer 2, och det är då inkomst. Hur ska du få tjäna pengar? Och det är helt enkelt jag jobbade på ett telekomföretag, alltså telefonförsäljare, och det finns extremt mycket med det nere i Spanien då. Och jag jobbar som telefonförsäljare och det funkade skitbra. Det kanske inte är det roligaste jag har gjort, men för att få byta ut tråkiga Borås med regn, grått väder till sol, bad och god mat för att jobba på ett telefonföretag, så det funkar. Jag jobbade på One Contact, det här ser ni vad det ser ut. Och för mig funkar det skitbra, jävligt familjärt företag, och jag rekommenderar det. Vill ni inte jobba på One Contact som jag jobbade på eller hitta något annat företag, vad anledningen kan vara, så söker ni bara på ett svenskt jobb i Barcelona, så kommer ni få upp det vad ni söker liksom. Och det finns extremt mycket företag som ni kan jobba med. Och sen också finns ett annat sätt som många jag träffade på som gjorde där nere faktiskt. Det var att de studerade på distans eller på plats. Och helt enkelt då studera på distans då, att de fick då CCN varje månad på, jag tror det är 9 000 till 11 000 kronor i månaden. Och eller så kan du studera spanska på plats, som jag kände väldigt många som gjorde. Alltså de studerade 5 dagar i veckan, 5 timmar om dagen. Så fick de ett CCN för det. Och nu när vi har pratat om alla de här tråkiga grejerna som är då boende och inkomst, så ska vi gå till hur det är att bo i Spanien. Alltså för mig så nu måste vi ta det seriöst här. Lyssna här. Jag flyttade från Borås, alltså Sveriges skitstad när det regnar mest och mest grått, till att flytta till Barcelonas, alltså Europas huvudstad som folk kallar det. Alltså det var natt och dagskillnad. Jag jobbar ju som telefonförsäljare som jag sa. Det är ju inte det roligaste jag gjort, och jag fick inte bra betalt jämfört med vad man kan få i Sverige. Och kvaliteten på boendet jag hade var inte heller som det är i Sverige. Men alltså livskvaliteten som höjdes för att jag flyttade till Spanien. Alltså jag hade askul. Jag planerade att stanna där 3 månader till 6 månader, men slutade med 2 år. Alltså jag säger så själv. Gör det bara. Alltså lyssna här. Kolla här. Jag säger så här. Har du inget superplugg som du har, superjobb som du kommer få, eller har någon specifik anledning varför som du måste stanna i Sverige, och du lever dag ut och dag in och har rätt tråkig vardag, stick iväg 1 halvår i Spanien. Alltså du kommer inte ångra dig alltså. Jag lovar dig.
Det var det bästa jag gjort. Bästa jag gjort 100%. Och nu ska ni få lite bonustips från mig som har bott i Barcelona i 2 år. Först är att det finns ficktjuvar. Det är det. De är supermånga i Barcelona exempelvis. Ha en regel, en tumregel. 2 meters avstånd från främlingar. Alltså känner du inte en människa, tjej som kille, snygg som ful, tjock som smal, spelar ingen roll vem det är, 2 meter ifrån. Alltså kommer de röra er eller krama om er, putta iväg dem och fråga Kemas. För att de ska inte röra er, för när de väl gör det, det är då det händer någonting. Vi hade en saying i Barcelona att har du inte blivit rånförsök eller har blivit rånad så är du ingen riktig Barcelona-bo. Jag förstår att det kanske känns lite konstigt att knuffa iväg någon främling som kommer kanske vid kranen eller vad som. Men det är värt det för att inte bli av med din telefon eller din klocka eller vad som liksom. Och de här tipsen om hur hitta någonstans att bo, det funkar även till rum såklart. Om ni inte vill ha en lägenhet och bara vill ha hyra ett rum så funkar det superbra. Så att jag har lite tips också angående det om ni ska flytta till ett nytt ställe. Har ni fått en visning på en lägenhet eller på ett rum och ni tror verkligen att ni vill ha det eller att ni är lite ute i sista sekund eller vad som, ha med alla papper de behöver till visningen. Så att när ni väl har sett lägenheten och ni känner att den här vill ni ha, ni ser att det är tak över huvudet, inga kackerlackor i toan eller vad det kan vara, kan ni bara direkt efter säga till ägaren: hej, det här är mitt namn, jag vill ha den här lägenheten. Det gjorde vi när jag fick min lägenhet som jag bodde med ett år, som var alltså en drömlägenhet för drömpris och ett drömställe. Så tog vi med dokumenten vi behövde, hon frågade efter, för det skriver de i annonsen. Klädde upp oss, alltså snacka gött med hon som ägde den och bara sa på plats: vi vill ha den här. Och dagen efter ringde hon oss och sa att ni gjorde väldigt simpelt för mig och enkelt. Jag vill ha någon som bara hyr ut den ett år. Så ni får den. Fan vad glad jag blir. Det gjorde verkligen allt. Så tips, ta med dokument, alla papper och dokument ni behöver om ni vill ha det. Så ni kan bara stå på plats och säga att ni ska ta det. Och detta var lite vad jag hade att säga om att flytta till Spanien. Jag hoppas att det hjälpte någonting i alla fall. Har ni någon fråga eller undrar någonting, hör av er här på Instagram eller kommentera ner för någon fråga så hjälper jag jättegärna. Jag är faktiskt inte i Spanien just nu. Jag är faktiskt på andra sidan jorden i Australien. Vädret just nu är skit. Men vad jag ska göra här är helt enkelt är att solo-backpacka hela skiten alltså. Hela Australien. Så att ni är intresserade med av resa och dumheter med resande så får ni jättegärna följa kanalen. Följ mig på Instagram och gilla videon för det kommer komma massa videos och jag är så jävla taggad. Glöm inte att följa, por favor. Så att ni får det så bra. Adios!